Nu är vi framme vid frisören, där vi kommer att spendera hela dagen idag. Och vi tänkte att ni skulle få följa med och se lite vad man kan göra under en dag här på Frevis. Nu så känner vi oss lite hungriga, eller hur? Ja, verkligen. Ja, så att vi ska gå in dit och käka lite frukost. Så startar vi dagen där. Ja. Nu har vi precis ätit upp vår frukost, så att vi har tänkt gå och kolla in de olika strandhusen som är här bredvid oss nu. De är alldeles nybyggda och därför så är de superfräscha verkligen. Sen har vi börjat se hur det kommer in ner massa människor mot stränderna, så att vi har också tänkt gå ner dit och ta ett litet dopp. Hej Sebastian. Hej. Nu är det ju över ett år sedan som pandemin startade och förra sommaren så var det ju tomt här på campingen. Mm. Men nu så är det ju liksom en helt annan känsla. Campingen är ju full av besökare och restaurangen, den är ju fullbokad nästan varje kväll. Hur känns det här? Har ni blivit överraskade? Ja, det har väl gått snabbare än vad vi trodde tillbaka till det bra. Och det som är roligt är att det fortfarande inte är några norrmän som tidigare var vår stora målgrupp. Och ändå är det så här pass mycket folk. Så det är ju jätteroligt att det är så mycket folk från Sverige som har hittat hit och väljer att komma till oss. Har ni hunnit som med att anpassa er till den här stora efterfrågan som har kommit nu? Ja, det har ju varit stora utmaningar såklart, men jag tycker vi har gjort det ganska bra. Och vad säger era gäster? Märker ni att de har saknat det här? Absolut, och det är jättemycket folk som aldrig har varit här tidigare från Luleå, Piteå, Boden, och alla är ju jätteförtjusta och tycker det är superfint och trevligt. Och säger i alla fall att de kommer tillbaka, så vi får hoppas att det fortsätter efter pandemin också. Det kommer vara mindre event till att börja med lite skaldjursbufféer, trubadurkvällar och ja, olika temakvällar i restaurangen, men inget större som vi har planerat nu. Och vad skulle du säga har varit som allra svårast de senaste 15 månaderna? Planeringen har ju varit jättesvår, för man har ju inte vetat 2 veckor i förväg vad restriktionerna kommer vara. Det är ju som nu när det släppte i juli, man hade ju ingen aning att det skulle släppa. Mm. Det har ju varit jättesvårt att planera personal för att ha öppet hur länge vi vill och hur mycket folk som helst. När det är för, vad är det nu, 1,5 månad sedan var till 8 man fick ha uppe. Och till sist, hur glad är du över den här stora förökningen av efterfrågan? Men jätteglad såklart. Det är jättekul. Mm. Ja, men tack och stort lycka till. Mm. Tack själv. Trots att det är väldigt blåsigt här just nu så var det väldigt varmt i vattnet. Superskönt verkligen. Men det börjar komma ganska mycket människor, så att vi hade tänkt dra till en lite mer separat strand som ligger lite mer på ett hemligt ställe än det här.
Så häng med dit. Vad är det som har hänt nu? Vi sitter fast. Ja. Kolla jag här. Gräver. Wow, nu har vi grävt lite grann. Alltså, nu sitter vi inte lika fast, men vi tar oss typ, hur långt tar vi oss? Ungefär en meter i taget. Ja, vi satt fast här nyss. Vi tog oss. Bam! Så att nu ska vi köra en gång till då. Häng oss ut! Snälla! Kolla! Oh shit! Åh gud, oj. Fan, vad gör jag aldrig? Hur tycker du att det gick? Jag tycker det gick jävla. Kommer inte att slös. Kolla, där är hjulspår. Ska vi köra här igen? Aldrig. Fy fan. Det här stället är inte lika mycket en badstrand som ja, men den faktiska badstranden är. Det är lite mer stenigt, men det är helt perfekt för en utflykt med familjen. Just nu så är det redan några familjer här som sitter och har en utflykt och de ser ut att ha det supertrevligt. Som ni ser här så finns det ju lite bord utsatta där man kan sitta och ta en fika, en kaffe. Och om man går åt det hållet så finns det en udde som man kan gå ut och titta på och så ser man havet. Härifrån så kan man även se en av Robinsonöarna. Så det är en helt fantastisk utsikt här verkligen. Vi har haft en otroligt fin dag här och det är verkligen fantastiskt hur en så här underbar plats kan finnas i våran kommun. Vi rekommenderar verkligen att ta en dag på stranden, övernatta i en av stugorna eller ta båten hit för att käka middag. Ni kommer inte att ångra er. Men det här var allting för dagens avsnitt och vi ses igen i nästa.